Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom uh, olikheter. Vad det är viktigt att du måste kunna här är att uh, till exempel jag har X större än 3. Då pratar jag om alla är större än 3 förutom 3 då. Okej. Okay. Så det betyder den här är högre än 3. Så om jag har 3,00001 det är jag högre än 3. Okej, okay? så 4 är inte bara högre än 3. Om vi pratar om heltal är det 4. Pratar vi om decimaltal är det 3,0001, det är större än 3. Så allting. Men däremot om jag har x större eller lika med 3 då pratar vi här det är minst. Jag brukar använda minst 3, så 3 är med i beräkningen. Så 3, inte 2, 9, 9, 9, det är 3. ingår och högre. Okay. Nästa. Det är samma här också om vi har x mindre än 3 då 3 inte ingår men x mindre är lika med 3 det pratar jag, vi pratar vi om det högst tre. Så tre ingår. Okej. Okay? Ja Men där är, där, när till exempel när x är större än 1 men mindre än 4 så det är som mellan ett och fyra men ingår inte ett och fyra. Men om vi har x är större eller lika med 1 men mindre eller lika med fyra då vi har minst fyra, nej äh, minst ett men högst fyra betyder det. Okej, okay, Vi ska ta några exempel här nu då. Vi har till exempel eh, x adermetri är större än fem. Då har vi, eh, vi har ju 3 där, sudrometri det är samma sak att göra med ekohon. X är större än vi testar om det är rätt. Till exempel större än 2, vi tittar på 3 istället. Så 3 är därmed 3 är större än 5. Så 6 är större än 5. Så det här är rätt. Kay. Till uh, en annan exempel. Uh, nej, 2x. Använder vi 2x. 10 där då. Okej, okay. så vi tittar här. Då har vi Minus 4 där, minus 4 negativt 2x är större än 6 och sen dividerar vi med 2, negativt 2 menar det jag. Så har vi x är större än negativ 3. Så om vi testar 2 då, om vi testar 2 så vi har 4, centrerat med 2. Yeah, Multiplicerat med 2. Där är ju större än 3. Det är större än 5. En 10 menar det. Så har vi 0 är inte större än 10. Det betyder att nånting är fel här. Det finns som här där. Men om vi skulle ändra här nu då, skulle ändra istället att bli x är mindre än negativ 3 så testar vi negativ eh, 5 istället. Det är ju mindre så för är vi 4 så tar vi 2 multiplicerar med negativ 5. Eh, större än 10 så är jag negativ negativ, Det är fjort, eh, positivt så är vi 14, är större än 10. Så eh, det, det finns en regel som säger så här att jag ska skriva det en gång till. Vi har 4 så tar det 2x är det större än 10. Minus 4 där, minus 4. Så det är 0 så negativt 2x är det större än 6. Det finns en regel att när du multiplicerar eller dividerar båda led med negativ som vi i det här fallet, vi dividerar med negativ 2, då ändrar du tecken samtidigt. Så om det här är större än, då ändrar det till mindre än. Okay? Det är därför att vi, vi fick rätt när vi gjorde det med mindre än 3. Inte större än 3, det här är fel. Okej. Okay? Vi ska titta några, till, några exempel till. Vi har, vi har x adderat med 2. Subterrera med negativ. Äh, Subterrera är lika... Ah, mindre än eller lika med 2x minus 8, förlåt mig att Så vi ska titta det minsta x är det minsta så är vi minus x där minus x. Så är vi 2, är mindre lika med 2 med x så det är med 8. Okay. Om du vill ändra den så ändrar vi så blir det så här x-8 minus åtta är större eller lika med 2. Alltså vi måste vända den också därför att vi har vänt den. det är inte som i lika med tecken. Eh, därför egentligen om man läser en x-8 minus åtta är större än 2, det är den som jag gjorde här. nu. Så där är jag med den 8. Med så har vi x är större eller lika med 10. Om vi skulle prova den så har vi 10 adderat 2. Det räcker ju. Är mindre eller lika med 10 multiplicerat med 2 minus 8. De är ju lika här. Det funkar. Där är 12 är mindre eller lika med 12. Är ni inte nöjda så tar vi med 12 eller eh, ja. Vi tittar med 12, så har vi 12 adr 4 är mindre eller lika med 2 multiplicerar med 12. Subtra med 8. Så har vi 16 är mindre eller lika med 24 minus 8. Då blir det de 16 också. Så, de är mindre eller lika med 8. Okay. To, nej, är med två här. Är två. Så det här är 14 är mindre är lika med 16 och det funkar också. Så den här är rätt. Ska vi titta mer om det finns mer. Okay. Vi har 1 subtra med 2x är större än 7. Subtra med 1 där, så subtra med 1 där, svarar vi negativ 2x är större än 6. Så vad sa vi innan? Vi måste vända om vi multiplicerar eller dividerar med negativ. Så vi måste ha X är mindre än negativ 3. Jag inte här. Vi ska testa först. Så 1 så drar jag med negativ 5 igen då. 2 multiplicerar med negativ 5. Varför 5? Därför det är enklare för mig med 5. Så har vi ett som adderat med 10 är större än 10. Det, det funkar. Med den här. Ja Då är det den som är med olikheter. Så går du till sidan 150 till 152, 31, 16 till 28. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, Hej då.